Då ska vi se. Jag och Thomas har ju jobbat rätt mycket på slutet. Gjort ganska mycket på gården och i stallet. Bland annat så håller vi på och sätter nytt tak. Så att det blir lika fint som här på andra sidan. Själv håller jag på och målar. I duschbiltan. Som också är vårt foderrum. Vitt och fint blir det. Här, kolla. Rakt utanför stalldörren. Min nya väg till hagen. Åh, det kommer bli så himla, himla bra. Men det jag tänkte jag skulle visa är den lilla hemlighet som jag och Thomas hållit på med. Och för att visa den så måste vi lämna gården och gå iväg en liten bit. Så, framme vid bilvägen. Här till vänster har vi hästarnas bete. Till höger, korna i deras hage, som inte är där just nu. De står och väntar på mat tror jag. Men vi ska följa bilvägen, bara en liten, liten bit. Här står de, väntar på mat. Det är strax eran tur hörni. Alldeles snart. Vi fortsätter hitåt. Precis här där konas hage tar slut, går det upp en väg till höger. Där ska vi upp. Det här är faktiskt ett av mina favoritridställen. Jättehärlig väg som går hela vägen upp på berget under kraftledningen. Inga bilar, bara bra väg och man kan rida full fart. Nu ska vi upp här kanske en sådär 50-80 meter någonting. Nu har jag gått en bit. Kanske, ja vad kan det vara? 80 meter. Här är två stolpar. Här ska vi in. Väg mitt i skogen. Vad verkar den leda fram till? Ni som känner mig kan nog börja gissa. Vad det är som händer här. Nu är jag bara en bit strax ovanför våran gård. Fortfarande våran skog. Och här är början. Ha! Till en ridbana! Ja, det är helt otroligt. Har man både grävare och hjullastare hemma och en granne med bra idéer så är det bara att utnyttja resurserna. Jag är så himla glad. Det är lite kvar att göra. Det mesta får vi fixa efter det här fryset eller till våren. Men det blir en bana. Och jag har provridit den. Och den funkar jättebra. Åh, jag är så nöjd. Väg in. Ridbana. I skogen med fantastisk utsikt. Och jättevacker omgivning. Så, det var vår lilla hemlis. Nu vet ni.